Först Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, jag kan återigen gratulera Ulf Kristersson till rollen som statsminister, men det är ju uppseendeväckande att se den nya regeringen start. Först löftesbrott om högkostnadsskydd för höga elpriser 1 november och sen ministrar som tar avstånd från Tidöavtalet. Nu har också Sverigedemokraterna hotat organisationer som granskar Tidöavtalet med att de ska få sitt ekonomiska stöd indraget. Men att regeringens politik granskas, det är ju grunden i en demokrati. Och nu sitter ju civilsamhället, våra myndigheter och media och funderar, vad får det för konsekvenser om vi granskar Tidöavtalet? Så jag tänkte ge dig en möjlighet, Ulf Kristersson, att ge dem ett tydligt besked. Kan du lova att din regering inte kommer skära i stödet till organisationer, myndigheter och media som granskar Tidöavtalet? Tack, statsministern. Herr talman, två saker är nog rätt självklara i en demokrati. Alla regeringar i alla demokratier granskas och ifrågasätts och kritiseras. Det gällde din regering, det kommer gälla min regering. Så ska det vara. Självklart är det så. En annan utgångspunkt i en bra demokrati är att skattebetalarnas pengar inte går till organisationer som bekämpar demokratin. Så ska det också vara. Det har uppmärksammats många fall där det verkligen kan ifrågasättas. Min regering kommer stå upp för båda de sakerna fullt ut. Tack. Magdalena Andersson. Herr talman, jag tyckte inte att jag hörde ett riktigt tydligt svar på frågan. Självklart ska regeringar granskas och självklart ska vi stödja civilsamhället. Våra myndigheter behöver naturligtvis ekonomiska resurser för att genomföra sitt arbete. Och vi har ett viktigt mediestöd för att politiker runt om i landet också ska kunna granskas av oberoende journalister. Och självklart ska vi heller inte ge pengar till organisationer som inte lever upp till demokratikriterier. Där är vi helt eniga. Men det som har hänt nu, och som är nytt, det är att ett parti i ditt regeringsunderlag hotar organisationer som granskar Tidöavtalet med att de ska få sina stöd, statliga ekonomiska stöd, indragna. Och därför behöver vi ett tydligt besked från dig, Ulf Kristersson. Lovar du att din regering inte kommer skära i de ekonomiska stöden till organisationer, myndigheter och media som granskar Tidöavtalet och ditt regeringsunderlag?